Ja, här i Rio de Janeiro har det precis blivit offentligt vem som bär den svenska fanan under OS-invigningen. Anna Friberg, vem får den äran? Ja, det blev Therese Alshammar, simmaren. Ett alldeles lysande val skulle jag säga. Jag hade faktiskt hoppats på Therese, men jag trodde nog kanske inte riktigt att det skulle bli hon ändå. För Alshammar är fortfarande på en slags pre-camp i Fluminense och man anade att det kanske skulle vara någon av idrottarna som är på plats här i OS-byn redan. Men Therese tar sig hit och kommer bära in fanan imorgon fredag på invigningen. Bra val! Det har varit väldigt mycket, vad ska man säga, hemlighetsmakeri kring det här, och vi har fått veta att det bara skulle vara en simmare på plats under invigningen. Har man liksom smygit lite med detta, skulle jag säga? Ja, det har man gjort lite, men jag gillar det. Det ska vara lite så här, lite lurendrejeri och lite hålla hemligt och sådär. Jag tycker att det är bra. Ja. Det här med kvinnlig fanbärare. Förra OS i London var det Rolf-Jan Bengtsson. När var det senast en kvinna som bar den svenska flaggan? Ja, det var verkligen på tiden kan vi säga. Vi har inte haft en svensk fanbärare sedan OS i Sydney 2000. Då Anna Olsson, kanotisten, bar in den svenska fanan. Så äntligen på tiden. Och det som är häftigt med Therese Alshammar också är att hon blir här i Rio historisk. Hon blir den första kvinnliga simmaren som gör ett sjätte OS. Oerhört imponerande. Ja, det är stort. Det är riktigt stort. Och alldeles lite här senare i eftermiddag så kommer vi få prata med Therese Alshammar och höra vad hon har att säga om invigningen och att få bära in den svenska fanan. Missa inte det på Expressen.se och Expressen TV.